Hej hej och välkommen till Play på The Bacon's Game. Och välkommen till en ny blogg. Nu sitter jag här i Örebro. Eller jag är på väg från Örebro. Syns lite dåligt men ja. Och vad ska man göra? Där, Örebro. Fina Örebro. Här kommer skyltet stå Örebro central. Där. Jag är på väg till Lindesberg med den här lilla donnan och ska lämna av henne till mitt familjehem. Ja. Jag tar studenten snart, den 10 juni och den 4 juni ska jag på bal. Så att man har skaffat sig en liten kostym och ska få låna en skjorta av min Steam och familjens mamma. Och så ska man få låna en slips av min pappa. Och sen blir det party! Det här har Playboy gjort. Ja, det har Playboy gjort. Så är det. Ja. Det är inte i vår. Blommorna blommar och träden växer och allting är underbart. Säg hej. Säg hej. Jag sitter och äter kaka. Mariekex tror jag. Jag såg det på paketet här. Va? Säg hej. Vinka. Vem är bäst? Micke. Vad sa du? Micke. Är jag bäst? Varför då? Vem är sämst? Du? Nej. ja. Vad ska man göra? Oj, vad fula glasögon de inte har. Gud, vad fula. De är jättesnygga. De är jättefula. Jag är jättesexy i dem. Nej. Kolla. Han är inget snygg. Han är skitful. Nej, vad ska man säga? Jag står i 55. Kan du ha tyst? Ja, Playboy, han ska ju resa idag. Och ja, jag var i skolan hela dagen. Jag utbildar mig som kock. Så då har jag just stått och stekt massa kreps. En jävla massa kreps. Typ 26 stycken. Igår stekte jag typ 50, 60, nästan 80 stycken. Ja, så är det när man är kock. Man måste göra saker. Haft en rejält dålig dag idag. Allting gick åt helvete, men sen så skulle min klasskamrat Robin, han skulle skrämma en tvåa. Och samtidigt när han skrek till så här eller något sånt där. Och skrek till så att det så, men samtidigt när han gjorde det då skrämde han teorin sig själv så att han halkade omkull och hamnade på rumpan. Det såg så här himla jävla roligt ut. Det gjorde faktiskt min dag. Jag var där riktigt glad. Ja.
Det finns inte mycket mer att säga så. Förutom att jag är bacon. Och där är min syster. Säg hej då. Vinka. Som alltid, stay cool guys. Ciao.